Välkomna till Studio Access. Min gäst idag heter Johan Sundén som är idéhistoriker, verksam vid Bibliotekshögskolan i Borås och aktuell med en mäktig volym som heter 68, kyrkan, och som handlar om umgänget mellan svensk kristenhet till vänster och marxistiska rörelser och tänkare. 68 är ju ett nyckelår då. Det är ett symboliskt år, men det var också året där det faktiskt hände ett antal viktiga saker. Du fäster stor vikt vid det så kallade världskyrkomötet som ägde rum i Uppsala 1968. Vad hände då? Jag kan säga att den kristna 68-vänstern i mångt och mycket är en avspegling av den profana 68-vänstern. Men den har också sina egna förtecken. Och det har i högsta grad att göra med det du nämner, världskyrkomötet i Uppsala 1968. Och för svensk del är det naturligtvis oerhört betydelsefullt för den fortsatta utvecklingen att det här äger rum just i Sverige. Världskyrkomötet präglas av att man drar långtgående sociala och politiska konsekvenser av evangelietexterna, kan man säga. Mm. Och det växer också fram en uppfattning av att kyrkan ska vara en påtryckningsorganisation. Och i bakgrunden till världskyrkomötet ligger ju dels den så kallade dialogen på kontinenten mellan kristna och intellektuella marxister, där det sker ett närmande, vilket ju är det historiskt intressant. Men också naturligtvis revolutionshändelserna, eller revolthändelserna i alla fall, om vi använder det uttrycket istället. Vi kanske ska backa bandet i ögonblicket. Vad är ett världskyrkomöte egentligen? Ja, det är alltså kyrkornas världsråd som bildades 1948. Och som sedan återkommande har då haft den här stora konferensen, ett slags kyrkornas olympiska spel, om man så vill. Och på 60-talet så sker det inom kyrkornas världsråd en successiv radikalisering där ord som revolution, strukturellt förtryck, befrielse börjar bli viktigt i språket. Och det här kommer att få fullt genomslag i Uppsala 1968. Och världskyrkomötet är betydelsefullt för de svenska kyrkornas utveckling också på det sättet att det handlar inte bara om vad som sker i själva kongresssalen utan också vad som sker utanför. Mm. De unga arga, de unga radikala kristna har ett antal egna plattformar. En som kallas Klubb 68 där de bjuder in delegater från världskyrkomötet för att utöva påtryckningar på dem. Och man ger också ut en tidning som kommer ut varannan dag, om jag minns rätt, som heter Hot News, där man då bevakar världskyrkomötet. Och den är en stencilerad liten enkel sak, men som hade höga ambitioner att spegla vad som skedde vid världskyrkomötet från de ungas perspektiv. Så en grupp unga opinionsbildare inom svensk kristenhet som du sen också följer i boken, de får en sorts, det blir en hävstång för dem det här mötet. Hade arrangörerna räknat med detta så att säga? För det var väl mera stadgade personer som hade organiserat allt samman. Det hör till det intressanta att när jag började skriva min bok så föreställde jag mig att det här skulle vara en fråga om stora generationskonflikter mellan de unga och de etablerade. Men det är nog snarare frågan om en artskillnad på världskyrkomötet mellan tonen. Och flera etablerade tongivande seniora kristna opinionsbildare, bland annat Olof Hartman, säger att det som de unga säger i sina radikala forum är ungefär i sak detsamma som jag säger i mitt kyrkospel Bäraren. Det var ett kyrkospel som Hartman hade skrivit och som uppfördes i Uppsala där profeten Amos gestalt och av samhällskritiker var huvudgestalten. Vad händer sen då? Ja, två av de personerna som är redaktör för Hot News, Per Frostin och Martin Lind, är med och ger ut en programmatisk bok som heter Kristen Vänster. Och redan omslaget signalerar ju den här gruppens tillhörighet till 68-rörelsen på det sättet att det är ett spår av affischkonsten, kan man säga. Och glorian kring frälsarens huvud är ersatt av texten med FNL för Vietnams folk. Och på baksidan så uppmanar man till stöd för de väpnade befrielserörelserna. Här skriver man in sig, kan man säga, i den allmänna 68-radikalismen. Man betecknar sig själv som en integrerad och viktig del av den rörelsen.
och säger i boken att vi som är kristen vänster, vi är inte ute efter en mer kristen socialist än andra. För det är klart att Vietnamkriget, som ju var en så att säga utlösande faktor för väldigt mycket utan 68-rörelsen, både profant och kristet. Ja, det kunde, Vietnamkriget kunde man ju vara emot, så att säga. Utan det som är speciellt här, det är att man liksom anammar marxismen med hull och hår. Ja, men för att förstå den här generationen som då kallas i litteraturen för den politiska väckelsens generation, så är naturligtvis Vietnamkriget helt centralt, men också konfrontationen med nöden i tredje världen. Det är starka drivkrafter för dem. Och där ser de ju då marxismen som så att säga, den politiska lösningen på detta. Och har en mycket idealiserad syn på framförallt marxistiska regimer i tredje världen, Kina. Det afrikanska exemplet är Tanzania, Vietnam, Kuba. Och så sent som på 1980-talet så får vi ett tydligt exempel på detta i Nicaragua. Så ibland har kallats för en tidsresa tillbaka till Vietnamåren, den opinionen som kommer till uttryck då kring Nicaragua på 1980-talet. Så det är en varaktig företeelse i den här rörelsen att man identifierar sig med marxistiska regimer i tredje världen. Men kan man tala om någon sorts att det är en otålighet här, att man vill se himmelriket på jorden, så att säga? Det här som har varit det speciella kristna signumet, det har man inte riktigt tid med. Nej, Jonas Jonsson har skrivit en bok som heter Ekumenik på världens villkor, där han går igenom världskyrkomötena. Och han skriver där att när Uppsala 68, att det som var målet för de unga kristna, där de unga radikala, det var inte himmelriket, utan det var en delaktighet i den sociala och politiska revolutionen. Och det apokalyptiska perspektivet är väldigt påtagligt i den här grupperingen. Olof Hartman har en essäsamling som heter Tiden är kort. Man måste handla resolut och kraftfullt och drastiskt nu. Och det förs ett mycket intressant samtal på Sigtuna stiftelsen mellan den gamle biskopen Manfred Björkqvist och Birgit Råde och Karin Råde, representanter för tre olika generationer. Och mittengenerationen då i form av Birgit Råde, hon vittnar om betydelsen av de erfarenheter som gjordes under andra världskriget och 30-talet vad gäller totalitära regimer. Och det säger den yngsta representanten i det här samtalet, Karin Råde, att vi sätter jämlikheten före friheten. Att man har inte råd i en värld som lider så med den lyx för rika som friheten utgör, om man sammanfattar resonemanget. För när man tänker att det, du talade tidigare om den här dialogen som förekom, och det var inte bara i Sverige utan det fanns i många länder, att en kristen vänster och marxister talade med varandra och hade möten. Men här går det ganska snabbt mot en fusion, att man så att säga, det är inte två parter, utan i strävan blir snabbt att liksom skapa en sorts marxistisk kristendom eller kristen marxism. Jag har en rubrik i min bok som heter Från dialog till monolog, som är ett koncentrerat uttryck för det som du nämner, att utvecklingen går väldigt fort. Dialogrörelsen är en mycket stor företeelse på kontinenten, och vi får egentligen bara rätt svaga ekon av det i Sverige. Det blir inte så mycket av den. Den profana vänstern är inte så intresserad av det här samtalet till de kristna 68-ernas stora besvikelse. Men istället så blir det då det här dominerande temat att eftersträva en syntes mellan kristendom och marxism. Och det ges ut ett nummer av tidskriften Kristet Forum, som är en av mina huvudsakliga källor, 1974, som heter Kristna och marxister i dialog. Men där det redan i förordet då deklareras att det är inte längre frågan om en dialog, utan här presenteras förslag till synteser. Och detta, tanken på att fusionera kristendom och marxister, är också någonting som följer in i 1980-talet och fortfarande på 1990-talet, enligt personer som läste teologi vid den tiden, så användes Per Frostins böcker om kristet-marxistiska synteser som kurslitteratur vid teologiska utbildningar i Sverige. Men om man tänker sig att marxismen är ju ändå en strikt materialistisk förklaring av historien. Här är det produktivkrafternas utveckling som så definierar
överbyggnaden och värderingarna i samhället. På det sättet verkar ju kristendom och marxism vara väldigt svåra att förena. Ja, och till det kan ju då lägga så att säga de historiska erfarenheterna. Att marxistiska regimer inte har varit goda regimer för kristna, utan har ägnat sig åt en uttalad religionsförföljelse. Så det är på många sätt ett ganska svårförståeligt fenomen. Men det är ju aldrig frågan, eller sällan frågan, om så att de anammar allt vad marxismen står, utan man gör naturligtvis vissa urval. Men likväl så är det att man försöker kombinera en idealistisk åskådning som kristendomen med en materialistisk. Och det här är naturligtvis något som påpekas av kritikerna, att hur får ni ihop detta? Ja, men en cyniker skulle ju tala om att detta är en ulv i fårakläder. Det här är marxister som använder sig av ett kristet språkbruk för att, om man ska vara riktigt cynisk, för att kunna göra karriär i en resursrik organisationsvärld som Svenska kyrkan framförallt, men också andra kyrkor är. Hur kristna var de egentligen? Ja, alltså, man kan ju vara kristen på många olika sätt naturligtvis, men man får väl säga att det här är en relativt säregen form av kristendomen då, där man så oerhört starkt poängterar det politiska, och där det politiska då i väldigt hög grad blir synonymt med det marxistiska. Alltså, kyrkan har genom hela sin historia naturligtvis gjort politiska ställningstagande, men här är det frågan om att det politiska blir det helt centrala. Man talar om en politisk teologi, en politisk diakoni, man talar om politiska församlingar. Det förs resonemang, kan man vara med i samma församlingar som folk som tillhör borgerliga partier och så vidare. Så det är ju en särpräglad form av kristendom som växer fram. Sen har jag ofta fått den här frågan, varför väljer de att vara verksamma inom just kyrkan? Och jag tror att man måste se detta i ett rent så att säga, organisatoriskt och perspektiv, att många av dem var verksamma i kyrkan och så kom den här vänstervågen och så sveptes de med den och de fortsatte att vara verksamma inom kyrkan. Det är ganska få av dem som är synliga på de profana 68-arenorna. Ett undantag är författaren Elisabeth Hermodsson som var kristen kommunism. Hon skriver en del i Tidssignal och Konkret och så. Men i övrigt så håller de sig ganska mycket. Det är det intrycket man får genom källmaterialet, i alla fall för sig själva. En påfallande sak, det är ju det svala intresset för hur kristna behandlas i de här regimerna som man drömmer och fantiserar om väldigt mycket. Du har någon väldigt gripande formulering i din bok om Valladares, den här kubanske dissidenten som berättar hur förfärligt det var, värre, mycket värre än att få stryk var när de kom in och kunde citera ur vad västerländskt kyrkofolk hade sagt om kommunismen och kommunistiska regimer. Det där ointresset för i någon mening sina egna, hur förklarar man det? Ja, det är också ett fenomen som verkligen är svårförståeligt. På något sätt måste man väl ändå säga då att man får tolka det på det sättet att det politiska ofta, när det handlade om den typen av konkreta ställningstagande, blev viktigare än det religiösa. Ja, och det är inte så att man konsekvent förnekar att det skulle förekomma religionsförföljelse, men man tonar ständigt ner graden av det, och man säger dessutom att kyrkan själv är skuld till detta. Att det är för att kyrkan inte blev den sociala rörelse som den borde ha blivit, som kyrkan har blivit så hårt behandlad av kommunistiska regimer. Men som sagt, många för dissidenter, och det finns många exempel på detta, inte bara från Kuba utan också från Östeuropa, så var ju detta ett slag i ansiktet naturligtvis. Tynade bort i fängelsehålorna, pinades, torterades och så vidare, och matades samtidigt av att i väst så är de kristna och marxisterna inte bara i dialog, utan de försöker dessutom göra synteser av sina åskådningar. Man kan väl säga lite grann att när det gäller så att säga Sovjetunionen så får man mer känsla av att det handlar om nedtoning och bortförklaringar, men när det gällde Kina då var det frågan om ren entusiasm i många fall. Och här finns ju den kristna 68-vänstern är ju en mycket tydligt uttryck för tidsandan här på 1970-talet, att Kina romantiseras, idealiseras.
på samma sätt som det gjordes av många författare, vänskapsresenärer och så vidare. Men här får du då i den kristna vänstern en annan dimension. Det här blir en gudomlig dimension, är det också att man ser Kina som ett led i Guds verk med jorden. Att det här handlar inte bara om Kina, utan det är ett budskap till hela mänskligheten. Och det fanns den här föreställningen om att Kina genom Mao nu, man hade lyft de fattiga. Och det är ju någonting som har konstaterats i forskning om svenska pilgrimsresenärer, att deras bild av Kina låg oerhört nära den kinesiska kommunistiska propagandans bilder. Ja, man undrar så här, liksom, vad är god tro, vad är ond tro här? Jag menar, det är klart att någon nykläckt student kan åka till Kina och bli hänförd av allt man ser, men det är, ibland var det ju fråga om rätt ändå välutbildade personer med referensramar. Mm. Som rimligen måste ha vetat att det de fick se var av en regimen arrangerad världsbild. Kina var naturligtvis ett mycket slutet land. Det var bara något tusental svenskar om året som släpptes in. Så det är klart att det fanns ett informationsläget inte var optimalt. Men samtidigt så fanns det ju på 60- och 70-talet en Kina-kritisk litteratur också. Så att ja, men med inte särskilt stora ansträngningar så kunde man ändå få en uppfattning om vad som för sig gick i Kina i form av förtryck och förföljelse. Där har jag då sett på i källmaterialet förklaringar som säger att ja, men vi tog inte till oss den typen av budskap därför att de personerna som var avsändare, de var kategoriskt negativa till Kina. De såg inte det goda om det Kina. Men det stämmer inte med de Kina-kritiska böcker som jag har läst, utan där ger man tvärtom vissa erkännanden för sociala framsteg, men lägger samtidigt vikt vid förföljelsen och förtrycket. Vad var det hos maoismen som gjorde den särskilt attraktiv? Alltså jag använder mig som många andra historiker över uttrycket politisk religion i boken. Alltså att det finns sekulär religioner där totalitära åskådningar då kommer att påminna om religion. Att det blir en upphöjande av klasset, folket, ledaren, partiet. Och maoismen var ju, det kommer också artiklar på 1970-talet som med distans säger detta, maoismen är en ny religion. Jag tror att det fanns en religiös hänförelse här bland rödgardister och så vidare som i den tidsandan kanske var lätt att ryckas med av. En sorts förhöjd livskänsla. Ja, precis. Jag tror också det här som vi kan se gång efter gång i historien. En tillfredsställelse, en njutning av att känna sig att man rider på historiens våg. Mm. Att man är en del i det stora framsteget som sker. Och en sak som också är viktig att förstå när det gäller just entusiasmen för Kina, det är att de många kristna marxister, de letade efter en annan form av marxism än den som fanns i Sovjetunionen, en marxism med plats för hjärtat. Och därför kom de att tilltalas av den här självkritikprocessen som ju ofta var ganska vidriga företeelser. Därför att de skulle då anses påminna om syndabekännelse och liksom bära på en kristendomsliknande insikt om att förändringen av samhället går via förändringen av människans hjärta. Den här entusiasmen, du skriver någonstans att man liksom, den mest extatiska perioden av fusion då mellan kristendom, den blev ändå ganska kort. Mm. Att liksom det svalnade så småningom. Mm. Mm. Hur lever det vidare sen? Att det svalnade har ju att göra med det fenomenet som vi känner från dikten för vänsterns besvikelse. 1970-talet, de många bakslagen, invasionen i Tjeckoslovakien, Maos död, avståndstagandet från Maos, Kinas omvandling i kapitalistisk riktning. Att de idealiserade regimerna visade sig vara korrupta diktaturer och så vidare. Men jag tror att grundläggande synsätt lever kvar. Och som sagt, utopismen som sådan försvinner inte. Utan det får vi ju ett kraftfullt uttryck för i Nicaragua-vågen på 1980-talet som blir en slags andra andning man kommer in i då. Och då hittar vi ju gestalter som var med på 70-talet och idealiserade den tidens regimer som återkommer och nu idealiserar Nicaragua.
Men hur det lever kvar, det är väl framförallt, jag tror att det lever kvar i ett perspektiv av det här att man ser på samhället ofta i termer utav en slags dikotomi mellan förtryckare och förtryckta. Mm. Och att det här, att det var ju arbetarklassen som var förtryckt först, som var det internationella proletariatet, tredje världens människor, kvinnorna, det blev miljön så småningom, invandrare idag och så vidare. Så vissa grundläggande tankefigurer tror jag lever kvar. De här arbetarna visade ju sig mindre lätta och entusiasmera än vad de intellektuella var. Och du refererade en undersökning från 1970 när bara 2% av kyrkobesökarna säger att de sympatiserar med VPK. Mm. Så liksom när vänstervågen svallar som högst så är det ändå ett oerhört litet stöd bland de breda grupperna kyrkobesökare. Hur såg man på det i de här aktivistkretsarna? Den politiska väckelsens generation, den är ju, som du säger, en mycket tydlig minoritet. En liten men mycket inflytelserik grupp. Och den blir inflytelserik inte minst då genom att de behärskar många publicistiska plattformar. Men där fanns också en specifik yttring av detta med vänsterns besvikelse på 1970-talet. I det avseendet att man hade stora förhoppningar inom de här aktivistgrupperingarna att andan från världskyrkomötet skulle fortplanta sig ut i församlingarna. Mm. Och där blir man oerhört besviken och säger då att det här har urartat till någon slags borgerlig samhällsleken, något liknande, ganska nedsättande uttryck då. Och det finns ju inom den här grupperingen väldigt tydligt distanstagande till det som grupp som vi ofta kallar för kyrkofolket, de som troget går i gudstjänsten, ber sina böner och så vidare. Det är inte de identifierar sig, utan i den här boken Kristen Vänster då, så skriver man att Jesus sanna efterföljare idag kanske inte är de som böjer knä och knäpper händer, utan de som går i demonstrationståg och bär ett litet FNL-märke. Det är lite marxism i en leninistisk tappning med ett avantgarde som måste ta täten och upplysa det breda lagren. Ja, det är intressant att du kommer in på det, för att den här boken ges ut 1969 och då håller ju den kristna vänstern på att förvandlas från den nya vänstern till en mer leninistisk åskådning. Mm. Och ett av bidragen i den här boken är skriven av Ingmar Näslund. Och han drar en parallell mellan Lenins resonemang om hur man ska förhålla sig till de reaktionära fackföreningarna och hur man ska förhålla sig till den reaktionära kyrkan. Och han för resonemang, Näslund, här om vilken strategi ska man ta då. Den här kyrkan som finns, den historiska kyrkan, den tycker man ju tycker man ju illa om, man är kritisk till den på olika sätt och vis. Och han diskuterar då en möjlighet att man ska jobba med en infiltrationsstrategi. Så ett sådant uttryck skulle naturligtvis kunna tyckas bekräfta det som du nämner tidigare och som har nämnts i en del artiklar som har skrivits om min bok, att just att ska man inte se detta som en slags infiltration av kyrkliga organ, ett övertagande. Den hårda kärnan i den här kristna marxismen, den var ändå rätt begränsad i sitt antal, om jag förstår dig rätt. Mm. Men fick mycket stort inflytande i kraft av energi och övertygelse, i kraft av att man liksom tog över många kanaler. Men också i kraft av att man mötte väldigt förskrämt och förstrött motstånd. Det fanns ingen så att säga motmobilisering att tala om, eller en låg motmobilisering. Nej, i min bok så försöker jag kontinuerligt lyfta fram de kritiska rörelserna också, därför att kritiska röster är också en del i en rörelses historia, så att säga. Men det är ju ett ganska markant inslag att man ser relativt lite av kritiska inlägg. De fanns naturligtvis, men mer som strödda. Det fanns inte den här mobiliseringen som du talar om. Dock fanns det ju ett antal uthålliga och ganska systematiska motröster trots allt. Men till exempel tidningen Dagen som på ledarplats återkommande kom in på det här ämnet som vi har diskuterat lite grann, och motsättningarna mellan kristendom och marxism och hur de kristna behandlades i kommunistiska stater. Vi måste nu, jag säger att vår tid har gått fort i detta intressanta samtal. Det är ju så när man har roligt. Jag måste höra lite grann om vad det här har mött för reaktioner också.
Vad är, du publicerade den här, och det är, ju, det är med namnsnämnande och ett antal personer som är, de flesta av de ledande kamraterna är kanske pensionerade nu, men en del är fortfarande aktiva och så här. Och de har påverkat en miljö som många är väldigt betydelsefull för många människor. Vad får du för reaktioner? Ja, man kan skilja mellan de privata och de offentliga reaktionerna. Och de privata har på många sätt varit särskilt betydelsefulla och glädjande för mig. Jag får väldigt mycket brev, e-brev då huvudsakligen, från personer som har upplevt den här tiden, läst teologi eller varit i närheten av den kristna vänstern på andra sätt i 1960- och 70-talets Uppsala och Lund. Och att de säger att de känner igen sig i den här bilden som jag beskriver, att det är en riktig historieskrivning så som de upplever det. Och de vittnar om hur svårt det var att så säga, inte tillhöra de här grupperingarna. Och det är säkert också ett skäl till att vi inte hittar mer motstånd än vad vi gör. Sen så, vad gäller de offentliga reaktionerna, så har ju boken recenserats i väldigt hög grad. Och det har både varit neutrala och med positiva, en del mycket positiva reaktioner. Men i det svenskkyrkliga organ som Kyrkans Tidning så har ju anmälningarna varit mera svala. Och det som en sak som man uppenbarligen är störd över, det är då att jag lyfter fram det här med diktaturställningstaganden som görs av ett antal ledande personer som så småningom blir biskopar. Det sticker i ögonen. Och jag har också märkt här att här föreligger det en diskrepans mellan många personer i den här kretsens minnesbilder och vad källmaterialet faktiskt säger. Alltså man kan möta åsikter som att det var ingen som blev ledsen när muren föll. Men faktum är att Lars Karlsson, som var ordförande i Vänskapsförbundet Sverige DDR, sitter och skriver och ledare, ja, och biskop, ja, att vi möts av alarmerande uppgifter 1989. Och de alarmerande uppgifterna, det är att det östtyska folket är på väg att bryta sig loss ur sina bojor. För du säger att den kristna vänstern, 68-vänstern, och den profana 68-vänstern har stora likheter med varandra. Mm. En stor skillnad som du pekar på, det är att det är nästan ingen i den kristna 68-vänstern som har ägnat sig åt liksom självransakan. Det var bra tydligen i Kina med att man gjorde självkritik, men här hemma har det varit mindre angeläget. Det är klart att många av de här personerna som figurerar i min bok idag står för någonting helt annat än vad de gjorde då. Och det har också skett så att säga, debatter där man har haft vissa självkritiska formuleringar. Men det här systematiska, djupgående självuppgörelserna som vi har sett hos en rad andra intellektuella i det svenska samhället, från mediasfären, från den akademiska sfären, från den kulturella sfären. Så det har åtminstone inte jag kunnat hitta några uttryck för när det gäller personer som har nått de allra högsta positionerna. Har du funderat på vad det kan bero på? Ja, ett skäl kan ju vara att man faktiskt inte vill dra fram ljuset på vad man en gång skrev. Man tycker egentligen att det är rätt så pinsamt. Och även så en självuppgörelse skulle ju då kunna leda till en diskussion om detta. Ett annat skäl kan väl möjligtvis vara att arvet efter 1968 står starkare inom Svenska kyrkan än vad det gör i många andra organisationer i vårt samhällsliv. Jag sätter ju stopp 89 för min forskning med personer som har betydligt bättre insikt i Svenska kyrkan idag än vad jag själv har. Flera av dem har hävdat att de grundläggande tankefigurerna står fortfarande mycket starka. Vi får lov att sluta där. Johan Sundén, stort tack för att du har varit med. Ja, det är tack för att jag fick vara med. Och tack för att ni har tittat.